4 mille, ha? 1 mille ränta. Jag skojar med Riksbanken har fucking minusränta. Du köper på den, Nima. Käft! Skadestånd 2 mille, resekostnader 100 lax. 25 lax för spadarna, 25 lax för korvarna. Korvarna? Nej, hej, hej, kom igen. Vad driver du med mig? Det är ert val. 7,2 mille eller allting slutar här. Torpederna, säsong 2. Premiär 4 maj i din tv, dator, mobil och surfplatta.